Ännu ligger detta område där som vår och Europas sista stora vildmark. Frågan är om det ska orört bevaras som den innersta helgedomen i det svenska friluftslivets klassiska land. Eller exploateras i samma form som de övriga fjällområdena i vår del av världen. Vi bör överväga om vi inte har råd och med tanke på kommande släkten även skyldighet att inom den svenska fjällvärlden lämna detta område fritt att erövras med egen möda av de som har håg att pröva sina krafter på mer krävande uppgifter. Hej! I den här videon får ni hänga med till det vildaste och vackraste vi har, till Sarek. Jag korsar nationalparken på en vecka ungefär. Jag går en klassisk rutt som är klassisk för att den har väldigt många fina kvaliteter. Jag går med start i Ritsem och Akka-stugorna. Så går jag ner Rutesvagge, Rapadalen, sneddar genom Snavavagge, ner. Går längs stranden i det vilda, djungellika Rapadalen. Så går jag höga vägen med fantastisk utsikt över Rovdjurstorget. Där jag får sitta vid en lägereld och blicka ut över Rapaselet. Jag går vidare och sover uppe på Skirfeklippan i fullmånens sken. Innan sedan vandrar genom behaglig skog och behaglig fjällhet till Saltåkra fjällstation där jag avrundar. Det var en helt fantastisk vandring faktiskt. Häng gärna med! Hikers log, day one. Tillbaka i Sarek. Allting har flytit på väldigt bra. Jag åkte tåg från centralstationen i Stockholm. Ja, 19-20 timmar så stod jag där på stranden vid Akka-stugorna. Jag gör första ansatsen också, gjorde jag idag längs Padjelantaleden. Efter 14 kilometers vandring från båtlämningen så kom jag fram till Treparksmötet. Där Padjelanta nationalpark, Sareks nationalpark och Stora Sjöfallets nationalpark möts. Och då kommer man till den här ån som är så lätt att uttala. Snövnsjöjnjokko. Glaciärjokk. Fin. Nu över bron här. Sen jag lämnar leden. Jag tog en liten paus här vid treparksmötet. Kände att jag behövde lite energi. Jag har inte käkat någon lunch. Jag har med min hemtorkade beef jerky. Torkat kött. Marinerat kött. Jag ska tjocka bitar blir det. Det är lövbiff som jag torkar. Efter att ha legat marinerat något dygn sedan. Riktigt gott om. Mycket energi känns som verkligen. Och nu har jag lämnat leden. Padjelanta leden fortsatt över ännu en bro, men svängde jag istället av lite lätt österut. Här ska det finnas en någonting stigliknande på åsen. Här. Nu tror jag uppe på åsen här så jag kan gå på lite höjd. Väldigt fint med Kisori, så jag berget där i bakgrunden. Och den här dalen där. Den klara ån flyter fram. Jag mötte ju en glaciärå där nere. Den går väl ihop sen. Den här är klar så att den kommer inte från en glaciär. Inte till någon betydande del i alla fall. Här var en stig som var... Det finns ju mycket småstigar i Sarek. Renstigar som bildas. Stigar tar slut och... Ibland så ja, finns det ingen stig, så att man får improvisera lite. Ja, då är sen välkomna till Sarek då också. Nu är Sarek på riktigt här. Har passerat gränsen till nationalparken och vi är har lämnat leden. Klockan är några minuter efter 6. Jag åkte klockan 6 igår från Stockholm central, så att
24 timmar för att ta sig till Sark den här vägen. Det är en liten resa att ta sig hit, men med lite skärmen också. Det ska inte vara så lätt alltid. Ta en liten sista rast, hoppas jag att det blir. Eftersom sen så hoppas jag att jag hittar någonstans att slå läge. Jag har gått 18 kilometer nu på snart 6 timmar. Och avvaktat med lunch, sparat mig till middagen, så att lite mör. Men en fantastiskt fin kväll. Särskilt nu på kvällen när ljuset blir lite mjukare. Ja, nej, men en eller två kilometer till. Sen får det vara kväll. Och solen går ner 8:30. Så att, ja, det är ljuset här till. Här blir bra. Nu har jag span på en kulle som där uppe borde vara torrt och fint. Och det finns en trevlig bäck nedanför som man kan hämta vatten i. En liten promenad. Jag har 2 liters sån här vikbar vattenflaska så att jag kan hämta upp vatten som jag behöver. Jag behöver inte springa upp och ner i alla fall. Hoppas bara att det är lite platt här uppe. Jag tror att det är fin utsikt också. Så fläktar det lite så att det inte är massa knott. Och så är det inte så mycket som. Och ett litet omlopp. Jaha. Så här, ska jag gå vidare en bit och se upp här och kolla. Jag går upp här och kolla. Ja, den här solnedgången var inte att leka med. Maffiga färger speglar sig i Jocko som flyter här nere. De matta färgerna på Akka och Kisui. Riktigt nice. Nu, hög tid för middag. Middag i solnedgången, det är inte fel. Sådär då. Det är visst någon som är tillbaka. Sitter man här igen i foten av Kisori. Smuttar på ett glas huset, fjället. Medan solen går ner. Oj, det är starkt. Ja, nej, men lite käk på det där. Och man får lite vatten. Mitt Primus Light Plus. Allt är liksom integrerat. Vindskydd och kärl och bränna. Så. Det här funkar fortfarande i alla fall. Vi får lite vatten här. Och så drar vi på Max här. Och sätter på locket. Jaha. Kokar det här. Ja. Hittar ingen spår. Jag vet att jag tvekade en del vad jag skulle lägga den för att vara säker på att jag visste vad jag hade. Om det är så att jag aldrig låg ner någonstans, då är det ju tråkigt. Jag har en extra tältpinn här som jag kan röra runt i, så kan jag leta medan den här står till sig. Jag kan inte gärna äta min extra tältpinn. Jag måste ha lagt. Ja, jag har väl svept till sig här med påsarna. Fantastiska färger här nu. Annars tror jag att jag kanske kan bygga en. Eller så skära sönder en kåsa efter att jag fick mig två. Tänker att det borde gå göra någonting som är lite mer likt. Jag försökte äta med kåsan. Gick så där. För er som inte känner till det, så det som sticker ut med Sark, det är ju att det är i väldigt hög utsträckning oexploaterat. Det finns ingen service här. Det finns en enskild bro, det finns en enskild stuga. Men det är undantag som bekräftar regeln som säger att här ska det inte finnas den typen av infrastruktur i själva parken. Utan här ska bara få vara så vilt som möjligt. Så det är en liten speciell utmaning, men också tjusning
minst sagt, att vara här. Och när man får chansen att besöka det här fantastiska området, så de är väldigt glada och tacksamma över att det faktiskt har fortsatt vara så. God morgon, morgon. Solen skiner. Himlen är blå. Tror det skulle ha kommit lite väder. Kanske det gör, men vi fångar dagen. Så länge jag ser. Klockan är 28. Jag vill inte stressa. Men idag vandrar jag in till Rotesvagge. Det är fint. Gott. Sitta här med kartan och översiktstittar lite. Planeringen har jag gjort redan sådär. Men så att när man planerar hur man ska gå i Sarek, så vanligast är att man tittar på dalarna som går, sträcker sig genom nationalparken. Det är hyfsat lätt navigerat om det inte är dimma och sådär. Men om man följer dem så är om man har lite grundläggande kunskaper så är det ändå rätt svårt att gå fel. Sen kan man stötta på hinder och det kan bli besvärligt och sådär. Men navigeringen, jag var lite orolig innan jag var här första gången, men det tycker jag verkligen var ganska lätt faktiskt. Igår vandrade vi ner från Anhajame, båtlämningen, Akkastugorna, Padilantaleden ner till Tresparksmötet och hoppade av längs med Kisuris och Akka och ligger vid en liten jok. Här ligger vi. Okay. Och nu går vi in i alldeles strax. Vi ska gå ett par kilometer till. Och sen leta oss ner längs Nyokyoshi. En jok då. In i Rotesvagge. Beskrivs i boken som att man får en ständigt skiftande vy mot Sareks största och mest imponerande massiv. Alltså Sarek-Tjokko-massivets. Som erbjuder många intressanta toppar. Hela dalgången är friskt grön och lättvandrad med underbara tältplatser. Man vandrar hela tiden på lättgången och torr grässed. Endast korta sträckor kan vara fuktiga. Det enda vadet som du måste genomföra är att korsa Smailajokka. Dalen är 18 kilometer lång ungefär. Man räknar ner till Skarja, där Sareks enda bro finns. Målet idag är att gå 17 kilometer kanske och att ta post någonstans mitt i dalen. Ja, nu tappade jag stigen här. Tog lite väl mycket höjd, så att kommer jag till en bäckravin så hade jag kunnat klättra igenom. Tittar jag på kartan så att stigen går ju närmare den stora jocken, så att får man traska tillbaka. Så kan det bli så här, så det blir lite oplanerade omvägar. Här gick det ju faktiskt en stig ner. Eller kanske en ren stig. Jag kommer fram till Kisurikåtan, den förfallna kåtan. Det är sånt här, sån här plats som jag har sett på mycket bilder på andra videos. Och så där, så att landmärket med en tydlig bild. Det blir lite kul att se, jag har aldrig varit här. Här var det, ja. Rast här. Kortis har gått 55 minuter i alla fall. Lite. Jaha, här är den förfallna kåtan då. Så syns på många ställen. Ska vi gå in och köra något obligatoriskt skämt? Tillfälle för den händige. Fint men lite luftigt. Vilken utsikt, vilken ställe. Location, location. Den har stått där ett tag. Känns. Juriget bygg, minns jag.
Nu tror jag att vi på riktigt kan säga välkommen till Rotesvägge. Jag har gått drygt 6 kilometer från lägerplatsen i natt. Och börjar komma in mellan bergen här. Det är mellan Niak och Kisuri med topparna rakt framåt här. Tonar upp sig och går bredvid på en ås bredvid en brusande älv här nere. Solen skiner. Det är varmt och behagligt. Väldigt lite att klaga på. Klockan är 20:11. Ska börja leta efter lämplig plats att ta lunch ganska snart. Lite ovärdigt att äta utan sporklig sked, men och ändå oväntar på att dricka upp maten. Ja, fulare ställer man ätit lunch på än den nodliga entrén av Rotesvägge. Vi går i sydostlig riktning blir det, genom dagen. Stärkt och lite jägargryta. Ja, nu är vi ganska djupt inne ändå i Rotesvägge. Kommer vi snart fram till det som i guideboken beskrivs som det enda egentliga vadet i Rotesvägge. Man ska passera Smailajokko. Det ska vara ett okomplicerat vad. När den delar ut sig upp sig och ganska bred här. Man ska ju leta efter när det är lite bredare, för då breder den ut sig och inte lika djup då. Då har jag med mina fräsiga foppatofflor och känna på vattnet också. Risk för att det är lite svalt. Det var en tendens att vara det när det kommer från glaciären. Hur går det här? Det är kallt. Det är lite otäckt. Jag är lite ovan vid det här med att gå vid i glaciärvatten just. Att man vet inte hur djupt det är. Man ser ju ingenting. Det var bra. Spännande terräng, nu var det rasmassor och jag plötsligt tonmass. Here comes the sun. It's alright. Det här var cool. Glaciär här så. Häng ut.
tjusigt. Gått lite i mörkret och mellan dalgång så kom man över ett krön och så öppnade hela dalen upp sig. Väldigt fint. Ser man massiv och glaciär. Annat tjusigt. Den här lägerplatsen känns helt okej också. Man måste ju varva lite sådär, ibland på en kulle, ibland nere vid en mjölkvit å. Det mynnar en liten klarbäck precis här så att jag kan hämta vatten. Jag tyckte det var så väldigt fint här i daggången bara. Solen ligger fortfarande på glaciären där på topparna. Det andra hålet också. Klockan är 6:05. Det är 3,5 kilometer kvar ungefär till Sareks enda bro- och raststuga. Mickastugan eller Skarja. Nu ska jag få upp tältet. Laga lite mat. Oh, riktigt, riktigt fin lägerplats verkligen. Det är fint på höjden också, men här nere vid ån. Den häftiga ån med de här mäktiga topparna och glaciärerna, spetsiga högalpina känslan. Olika massiv i olika riktningar. Så nere vid den här mjölkvita ån. Riktigt häftigt. Bra vandring idag ner genom Rotesvagge. 21 kilometer ungefär. Största del lättgånget. Ett lätt vad. Slagläge för att vandra ner mot Skarja först och sen den snabba vägen, ja, just det. Jag har gjort rastiga bland mina påsar. Om den inte ligger i den ficka som jag får kläta efter också, så är jag nog dömd att de närmaste dagarna, de närmaste 5 dagar, får äta med en sönderskuren kåsa. Det går ju det också. Man är tillräckligt hungrig som lite som att äta med pinnar. Man får upp lite grann. Det är så himla mycket i de här i alla fall. Det funkar bra. Inte gott med käk nu. Morgon. Dag 3. Idag var det slut på t-shirtsvandringen tror jag. Det är smattra mot taket. Och är låga moln som glider längs fjälltoppen här. Har sin skärm det också. Det är klart. Det blir lite bökigare när det är lite blött och brant. Man ska aldrig tappa sugen. Legendariska Rapadalen står det i guideboken. Är det vildaste och vackraste som svenska fjällvärlden har att visa upp. Den 5 mil långa dalgången skär rakt in i landets mäktigaste högfjällsområde och erbjuder storslagna upplevelser. Men vandringen kan bli strapatserik. Sareks pulsåder har den ju kallats ibland också. Det är ett vad idag. Tjognarsnjokka. Jag har inte hört om att det skulle vara jättedramatiskt, men vem vet? Det beror ju på. Nu är det inte ett sånt ösregn här, det är mer skurbetonat. Men det ska läcka på i alla fall. Sen drar vi. Lite senare start idag. Snosa lite. Vi rullar på här ner för Rotesvagge. Nu ser jag Mikastugan här, Skarja. Jag har lite många namn som sagt.
tycker jag. Fint och lättgånget längs med den brusande Smailajokka. Alltid med reservation för att uttalet säkert lätt annorlunda. Här går renarna och betar också. Lite harmoniskt och ja, det är uppehåll tillfället nu. Jag släpper fram kameran här. Då kommer vi fram till Mickastugan här. Det är lite andra människor här som kanske inte kan filma så mycket. Men man kan bra veta, här finns det då, förutom en nödstuga då, Sariksända, så finns det nödtelefon också. Sariksända, och så finns det DAS också, sägs det. Det vill också vara Sariksända då. Öppna i alla fall, kanske finns några renvaktarstugor och så. Det är spännande att se bron också här framme. Den här mäktiga kanjonen som man har hört så mycket om. Rapadalen då. Sareks pulsåder. Vilka frodiga, vackra dalen. Var det uppehåll lite här. Nu har vi Smailen tjocka flytit ihop med Rapaälven som brusar nere på den högra sidan. Då var dagens vad avklarat då. Betecknades av guideboken som svårt. Jag hade nog tur med vattenståndet då, så jag hittade en bra plats att gå på för att tyckte det gick hyfsat smärtfritt. Skönt att skölja av fötterna lite också. Det är ju kallt i glaciärvatten såklart. Ja, nu tar vi sikte på Snavavagge som är en liten genväg, om man kan kalla det. En rätt rejäl stigning, men man kan gå ner vid Rapaälven också, men här snäddar man över en liten dalgång, så det blir spännande. Nu sakta klättring upp här, lite skrå på sidan. Rapadalen, väldigt behaglig vandring. Suger lite naturligtvis i benen eftersom det går upp för mig. Snäll stig och inga våtmarker och sådär, så att fantastiska vyer. Lite blandat väder. Det grått ute i Rapadalen och i de andra dalarna. Regnskurarna är ganska snälla. Det är lite lätt regn nu, men det är sånt där som torkar upp sådär. Det är inget atlantregn eller ihärdigt skyfall som man har haft andra gånger, så letar sig in i märgen på. Här svalkar jag kanske lite mer. Bara så. Tornar Lodebacht upp. Vilket är berget man kan nå från dalen som vi ska sova i enligt plan. Just nu är toppen i mål. Då är inte en topptur så kul, men vi får se hur det blir. Fräsig vandring här verkligen. Jag hoppas man att det ska ramla sten. Det är brant bitvis. Tips. Don't skip leg day. Glömt hur jobbigt det är att klättra nästan vertikalt som det känns. En sak när höjdmätarna kommer ut på pumpen, men de går brant uppåt så här. Så att när man klättrar och tar stora steg på stenar. Då har pulsen upp. Skulle ha löptränat med också. Nej, fy sjutton. Men nu på kartan ser ut som det bara precis håller på att jobba på sista sträcket. Sista tjocka sträcket. Sen blir det lite snällare klättring upp i passet. Det är magiskt vackert. Fantastiskt att se
Det var på äldre sig. In the town on the hill where the apples grow, the church bells ring every hour or so. I took a little walk just to see the ships coming in. The sun rose up right above the highway. Black, blue, red, yellow, golden skyway. It's like the day that you jumped into the wind. I can't go back down to that water. Sådär då. Då hade man någonstans att bo i Snövar också. Det är låga moln. Men det är fint. Ganska kyligt. Då blir det nog middag på Jens in the Sky in i tältet. Det var väl ett ganska klokt beslut att inte köra någon topptur då. Nu är det ännu lägre moln och det regnar. Rastvila på fjället. Ses imorgon. Klockan är 21. Sitter jag och letar hål i luftmadrassen. Det blev lite tunt. Mitt i Sarek. Jättemitt i Sarek faktiskt. Och jag funderade innan jag skulle åka hit på om jag på väg och skulle ta med ett tunnare cellplast och ha som, lite som reserv och lite som ha under och lite som förstärkning. Kvällen är inte kallt så jag hade inte behövt förstärkning, men när läggenlaget går sönder, då det hade varit bra med förstärkt. Så att det inte hade gått sönder. Så ska man stoppa på. Jag tror att jag har hittat det. Jag har markerat det. Jag har tvättat det. Nu ska jag applicera en lapp här. Nu ska jag vänta en halvtimme när man får blåsa upp det igen. Så att sätta mig och lyfta på ljudbok lite här. Kvart i ett. Ja, men då är vi kvart över ett då. Det är inte jättesent i min vanliga tillvaro, men här på fjället så inte jättebra för liksom planeringen. Då får vi se. Morgon. Dag 4. Byggenlaget håller. Otroligt skönt. Det har varit så jobbigt annars. Jag fick göra en liten till insats. Gå upp och pressa ner, kan man säga, lappen i urgröpning i byggenlaget. Men sen när jag blåste upp det så har det hållit resten av natten. Riktigt skönt. Ja, svårt att skylla på molnen kanske, men topptur upp längs här i det här vädret. Det är ösregn. Det är så här, jag ska ner i Rapadalen nu. Går en sån här episk väg längs Rapaälven. Som kan vara ganska kärv. Genom djungeln och videt. Och beroende på hur vattenståndet är. Så kan det vara, vaden var lite besvärlig. Nu har det här regnat hela natten. När det kan vara halt för nedgången från Snabba Vagge. Och sådär. Precis vad jag behövde just nu. Jag kickar igång den här dagen. Intala mig att det kommer bli episkt. Inte att det kommer bli brötigt. Ja, god morgon Sarek. Tycker det känns lite som att det har avtagit. Givet med hur det smattade tidigare idag. Men det har regnat rätt bra hela natten. Så att det inte har blivit för mycket vatten i åarna. Floderna. Älvarna.
är stämningsfullt när månslöjorna går längs med bergssidan. Tjusigt. Nu ska vi riva tältet. Ska vi gå. Hittat. Söderut. Syd. Ost. Började dagen med att klättra upp ur Snövevagge, liksom en gryta eller ja, sänkan måste jag säga på. Vid sjön. Nada, jaur. Fin utsikt över den. Vad kommer där? Nu ska vi snart börja. Jag planar ut lite här, sen börjar jag väl snart nedstigningen mot Rapadalen. Här kommer Rapadalen igen. Riktigt tjusigt. Jag ska försöka hitta stigen ner då. Tror det underlättar. Och så går det så här. Brant! Ja, som vi säger i Norrland. Ofult. If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail. Ja, och ingen ful nedstigning direkt. Här kan man se också rovdjurstorget där borta. Man ser den platsen som är döpt till det efter man har hittat spår efter björn, järn, lo och varg. Nu är vi på väg ner i en kanjon som gillar Jocko och skär ner. Markerad som vad, men det beskrivs som lätt, så att jag hoppas att inte regnet har ändrat på det. Komplicerat. Gå upp på andra sidan. Det blir nog en liten rast där uppe. Rastvila på fjället. Vackra vyer. Ses vi om 7-8 kilometer då. Om det går enligt stigen. Nu går vi in i den beryktade sarkiska lungan. Gick vi under pangarhästen. Skrattar hela. Då är vi nere vid älven då. Fortfarande rätt tydlig stig. Så ser när vi tappar den. För det verkar ju alla göra. Jättefin också. Björkskogen så länge. Det är blött förstås som det har regnat hela natten. Följer älvens gång ner. För dalen ska klättra upp i berget igen sen. 7 kilometer. Höga vägen. Men det är då det. Först ska vi korsa den här beryktade djungeln. Det är lite utsikt där nere också. Häftiga vattenfall som kastar sig ner från i det här fallet glaciären på andra sidan. Högt uppifrån. Riktigt mäktiga, mäktiga toppar. Kom till ett stenigt parti. Där skogen, stigen delade upp sig lite. Nu känner jag mig lite vilse faktiskt. Eller jag vet vad jag är, men var den vältrampade stigen går. Jag tror inte att det är här. Det är något stigliknande. Man kan gå ute på bankarna i
det där, Riverbank, sandbanken. Lite i floden är det, om det inte är för högt vatten. Tittade solen fram också. Det var ju väldigt trevligt. Ganska häftiga skurar. Ett tag på. I skogen här så. Då känner man att man har ganska varma kläder också. Oh, så var det lite lättare att gå då. Jag har 2 kilometer kvar, sen ska jag bara klättra upp och se. Ja, lite krämig pasta med kyckling. Det är perfekt så här vid en bäck mitt i Rapadalen. I djungeln. Det syns lite höstfärger. Det är lite tidigt. Skulle det inte varit någon vecka senare så hade det varit på topp. Men det är jättefint också. Det börjar skifta i gul. Gott. Ah, solen skiner. Man ser bergen mellan träden ibland. Någon kilometer ska vi bara klättra upp. Det är fint också. Det var 350 höjdmeter ungefär upp till. Jag räknar rätt. 350. Får se hur långt vi kommer idag. Det är några kilometer upp genom skogen. Sen ytterligare några på. Här plötsligt var det lite skir grönska. Det är nästan parklikt. Mycket fint. Och här hade björkarna verkligen börjat skifta i gult. Riktigt fint. Fin stig, så det är svårt att tro att det går någon annanstans. Samtidigt den mynnar rakt ut på kärret här. Enligt kartan ska stigen gå lite längre upp i skogen. Det är frågan, ska man lita på kartan eller verkligheten? Eller stigen? Ajt. Nu är det för sent att vända. Det är bevisligen andra som har gått här. Det behöver inte betyda att det är en bra idé. Men framförallt så blir det lite blött, men ja. Någonstans ska vi komma ut. Sen det kommer nästan lite stigliknande här på andra sidan. Det är väl lite mycket kallare. Det är så pass böjt att det har gått folk. Jobbigt om du tar slut på när man har kommit så här halvvägs upp på myren. Ja, det ser ut som att skogen kommer igen här snart. Här på andra sidan kärret så börjar stegen igen som om inget hade hänt. Vad menar jag om man skulle gå där? Vet du det? Det blir lite viktigare med orienteringen. Det här jag behöver att gå i Rapadalen så det är lite enklare än vi hade förväntat mig. Men den här orienteringsbiten också. Upp på fjället till höga vägen. Men vi får se hur den här stigen beter sig. Vattendörr som kommer här. Ja, det här är nog det som eventuellt behöver vadas. Om det inte finns något smidigt sätt att ta sig över.
Det var lite klättring. Upp mot fjället igen ordentligt. Wow! Det är lite brant och det är lite halt. Stavar. Bra tips. Kom kalfjället här. Och regnet. Det är en spännande kom. Vi ska se hur långt vi ska klättra då. Kan nog klättra på lite. Det är skönt att vara uppe imorgon och gå höga vägen. Det ska man göra på cirka 1000 meters höjd. Jag tror uppe på 150 kvar kanske. Här kommer jag ner då. Ser högt ut. Så jag har gått en mil, 7 kilometer genom snårskogen. Och så nu börjar det gå lite mer skrå. Ja, nu tror jag att jag är uppe på 1000 meter ungefär. Så att jag vill bara hitta något bra sätt att hålla. Nu har jag ingen stig längre. Oj, jag var lite brant. Man vill inte tappa höjden om man har fått den. Nu går jag här på kanten av Rapadalen, 1050 meter upp. Det var ju vandring i världsklass minst sagt. Och här var det bara peppar, men kändes helt väldigt snäll och problematisk snällhed. Kom vi fram här till potentiell lägerplats. Och det ser ut att vara klart vatten. Så inte glaserar vatten. Åh, i det läger. Jag bara hittar någonstans som inte skärs under mitt liggande lag i natt. Vissa jobbiga dagar då. Så att ska få titta på nästa kulle. Alltid finare på nästa kulle. Sådär. Fältet uppe. Utsikt över Rapaselet. Och Rapadalen. Nej, svårslaget. Riktigt fint. Men det regnar. Jag måste nog gå in och fixa ordning. Och laga mat. Klockan är 7. Jag hinner kanske ut om det. Hinner ta uppehåll och ta lite bilder. Det vill man göra. Ja, man kan ju diskutera det rationella i att släpa upp rätt blöt ved från Rapadalen upp till högfjället, Karlfjället, för att göra en liten lägerelse där. Det är kanske inte främst drivet av att värme eller komfort och sådär, då hade jag kunnat krypa ner. Men det är alltså känslan. Sitta och vid en lägereld och titta ut över Rapaselet. Rapadalen. Glaciärerna. Med tältet här uppe. Världsklass, minst sagt. Gillar man eld så... För det värmer ju gott, det gör det ju också. Och det luktar väldigt gott. Campfire cologne. Hashtag. Bästa cologne. Kan... 2010, så det är snart mörkt. Man ser fortfarande formerna nere i dalen. Här blev en riktigt bra slut. Mycket, mycket nöjd med slutet på den här dagen. Jag tappade Rapaselet när jag gick in bakom ett berg. Så kom det ju fram igen. Jaha, undrar om de här pinnarna vill brinna. Lite oklart. Vad kul så länge var jag.
God morgon, god morgon. Snosade lite idag. Eller ja, liggande, tittande här på utsikten. Nu skulle vara gott med lite kaffe, men kaffe kräver ju så går det så säkert. Men jag får ta mig i kragen. Ja, jag vet inte om jag sagt det förut, men fulare ställen har man druckit morgonkaffe på. Det blir svårare och svårare att trumfa ändå. Men olika ställen har sin charm. Jag tycker det är väldigt fint att sitta på sidan av Långfjället och titta ut över Grövelsjön också. Också en väldigt så här, fin dal. Sitta och titta ut över dalar och dricka kaffe, det är väldigt fint. Så titta på kartan här. Låg i snabba varje igår. Gick ner i Rapadalen. Gick längs Rapadalen. Eller Rapaälven. Bort till Alep. Varsojaksjö som jag badade. Och sen klättrade upp på fjället och klättrade ända till 1050 meters höjd ungefär. Sen har jag gått skrå längs fjället. Ligger öster om den här lilla onämnda. Idag ska jag alltså gå höga vägen. Fortsätta skrå så här bakom där och sen bort till skrivförhållet. Om du vandrar höga, högt uppe på kanten av Rapadalen får du oförglömliga vyer och slipper vara flera vad ner i dalen som kan vara besvärliga. Mycket bra. Lättgången hedmark och njuta av några av Sariks mest imponerande utsikter. Ja, har vi börjat gott efter bara några kilometer här så kommer vi till närmast det första vattenhindret. Lulep Vaxchokchok. Som tydligen skär ner en kanjon. Jag tror det skulle vara medelsvårt så här. Får väl ta och hitta ett bra ställe bara. Inte går för lågt var det bara. Om jag inte minns fel. Ganska brant backe ner men... Det är varmt och frodigt här också. Vi får se, kommer ner. Ser lite, men jag har inte sett så bra här hur det ser ut. Om det är... Man måste fortsätta lite uppåt här om det går att komma ner. Det här var ganska brant back. Ja, här var lite stup. Får snedda framåt en bit. Här framme ser det ut som att det går att komma ner under ordnade former. Går här på kanten av Rapadalen. Lite omväxlande, bitvis fin hed och sen bitvis är det lite mer blockterräng sådär att man får hålla tungan rätt i mun. Fortsatt fin utsikt. Solen skiner. Inte så mycket att klaga på. Nu kommer till en liten bäckravin här. Den verkar betydligt snällare. Jag bara hoppar över. Men väldigt fint här när pålar ner ett litet vattenfall i klipporna. Fin dag på fjället. Jag tar lite kyckling. Chicken masala. Jag har inte så jättemånga kilometer kvar till Skrufen, men 6. Beroende på vad man räknar som slutpunkten. Det är lite upp och ner längs fjällsidan. Målet är en båt som går 17.30 imorgon. Ta mig till rätt sida av Sitojaure. Kunna defilera in till Saltolukta fjällstation på dag 7. Övermorgon. Nu fram till vad jag... Det ska vara det sista noterbara vattenhindret.
på höga vägen längs Vapadalen. Bugva någonting. Det viktiga här tydligen är att man håller upp. Att man inte kommer för långt ner, för där blir det tydligen en canyon som inte går att passera. Ska vi se, ser ut här nere. Stenarna att i högre vattenstånd kan vara säkert värre. Men just nu tror jag att jag ska ta mig över. Nu är det Julian. Går det mitt ner på snöbryggan. Hoppa upp och gå på stenen snart. Så att vulkanen är här, men sent på säsongen nu, så att jag är lite försiktig av mig. Det är lite bökigt här uppe. Stora stenblock ligger lite löst. Hoppas på att jag inte har valt fel höjd, så att jag måste göra gå tillbaka. Det är väl lätt brant där. Ta mig av något ravinaktigt. Jag har lite känsla att jag kanske är lite högt upp, så att jag går runt hörnet här. Jag ser vad jag ska. Skriv för någon form av dagsmåsen om jag går upp eller om jag får stanna i närheten. Men frågan är hur jag tar mig dit på bästa sätt. Nu var det lite fint att gå här. Men det är rakt fram. Frågan är hur mycket dal. Men jag hoppas att när jag kommer runt här att jag kan... Jäkla brant det var där. Så att jag inte skulle ha gått ner där. Nej, den där går ner i raka dalen. Nu ska jag väl gå på sidan här. Hej då. Det går inte jättemycket fort här bland blocken. Jag försöker röra mig lite neråt för att se om det är mer rättgånget här. Jag tycker jag ser lite mer hed där. Jag är på väg upp på Skirkve. Klockan är 5:30. Jag har tagit med mig vatten så att jag kan... Hej rännarna! Så att jag kan lägga mig var som helst. Jag vet inte om det finns någon liten plätt här uppe, så är det jättehäftigt. Men jag kommer inte ihåg hur det såg ut riktigt. Jag går upp och tittar. Jag ser faktiskt rösen rakt fram, så att jag går väl aktiestigen. Ta sikte på den och ansluter. Nu kom stigen. Det blev ju väldigt mycket enklare. Jag har lagt jag. Fantastisk sjö. Jag springer runt här och letar tältplats. Tänkte jag kunde försöka sova uppe. Någon ska man göra det också. Och jag hittar faktiskt ett okej tältplats. Det blir alla tiders. Jag skulle vilja hitta något med utsikt. Men... Alltså det här är så fantastiskt. Den är som en aktie. Jag inte kommer komma till den här gången. Jag kommer gå bakom berget. Jag har hittat en liten plätt med utsikt. Lite utsikt i alla fall. Jag bara hittat tillbaka lite också. Jag tog en liten spaningsrunda med bara kameran. Ja. Sådär då. Sämre ställen har man ju bott på. Nej. Tonight we dine at Skirfe. Ska man göra det så bråta med sig vatten. Det finns ingen vatten här uppe. Ja, det är där. Få lite extra. Och tur med väl.
Oj, oj. Kokade. Sista middagen i Sark då. Men ikväll sitter jag här och blickar ut över den här fantastiska utsikten. Jag vet inte om det är så att jag sagt så någon gång tidigare på den här turen. Och vilken tur med vädret också. Fantastiskt. Då skulle man haft en spork bara. Jag fick byta... Sitter någon gummigrej i ventilen till liggunderlaget. Den började pysa som 17. Så att, jag har aldrig, tror jag, förut på tur haft något problem med liggunderlag. Nu har jag lagat punka, ja, samma hål, men i alla fall 2 nätter. Och så nu fick jag byta den här ventilen. Jag tror inte att det är, jag har inte bytt märke, utan jag har... Citusamit, jag tycker de brukar göra bra grejer, så jag vill inte skylla på dem, utan det är säkert mitt handhavande som har brustit. Kanske. Nu ska vi gå åt med mat. Och i väntan på det, kaffe. Fulast även har man druckit kaffe på. God morgon, god morgon från Skreveklippan. Bra natt. Hyfsat svar, men nu värmer det på. Klockan är 7:30. Jag misstänker att det beror på att vi har sol. Ja, blir det frukost med keps. Fulare ställen har man ju druckit morgonkaffe på. Fantastiskt. Helt vindstill. Svårt att ranka de olika frukostutsikterna på den här turen. Och har haft sina olika kvaliteter. Men det här är helt klart något att skriva hem om. Sovit gott. Lite svalt bitvis nu, varmt. När man inte kommer utanför här och blir lite... Men jag är för att fara. Ja, den 31 augusti då. Imorgon blir september. Men det är ändå hösten i antågarna. Man ser det, det är lite åt det gulande hållet ner i Rapadalen och bort, ja, mot Kungsleden hållet, bort mot Chakulej här. Den fjällskogen, jättefin fjällskog där nere. Fin fjällskog dit jag ska också. Åt andra hållet, bort mot Saltolukten. Så att dagens etapp, lite oklar hur den lång den är. Den klassiska är att man går stigen, skriver för bort mot Aktse och sen där så hoppar på Kungsleden, men jag ska börja följa den stigen och sen ska jag snedda ner mot Saltoluktehållet. Svinje heter stället där de kör båten ifrån. 11 kilometer, 12 kilometer ungefär, men jag tror att det blir lite längre. Nu ska jag dricka lite mer kaffe, äta lite smörgås, sen packa ihop och rulla, för att skönt med lite marginaler idag. Den här båten körs en gång på morgonen och en gång på kvällen. Och jag vill gärna komma med för att kunna gå 4-5 kilometer på andra sidan. För att ha bra läge att vandra in till buffén på Saltolukta fjällstation. Serveras klockan 18 imorgon. Men det är då det. Nu är det frukost. Och ta in den här utsikten. Sola lite. In the town on the hill where the apples grow and the church bells ring every hour or so, I took a little walk just to see the ships coming in. The sun rose up right above the highway, black, blue, red, yellow, golden skyway. It's like the day that you jump into the wind. I can't go back down to that water again.
These old muddy shoes keep on walking streets. Someone's bride by an Egyptian sheets. The window display of some little store in town. There's my reflection against the morning light. Hello, Mr. Ghost, Mr. Skeleton White. You better comb your hair, better wipe that George Clay off your brow. You better stand up straight, man, these people hardly recognize you now. Fortsätt att gå över den här fina heden, snedda ner över Nynäs. Nu dyker Sitojaure, sjön Sitojaure upp. All sin prakt med molnen som speglar sig i vattenytan. Här är rott över förut, men jag ska åka båt. Man tar ju bort så av båtarna, tror jag. Lite tråkigt. Väldigt fint. Så, då kommer vi snart ner till Svinje. Det heter stranden av Sitojaure. Så åker båt över till, ja, till STF Sitojaure-stugan där Kungsleden fortsätter. Här kunde man förut ro över. Det fanns en så här trevlig rodled, men kan man inte längre. Det hade varit rätt bra nu, för att de kör den här båten 2 gånger per dag. Klockan är 3:10, så att jag sitter här och väntar 2 timmar. Istället hade det kunnat varit trevligt att ta en rådtur, som jag gjorde sist. Men länsstyrelsen har bestämt sig för att det får man inte göra längre. Så att det var så mycket tillbud och grejer. Jag har aldrig hört om något allvarligt tillbud eller någon som har drabbats jättemycket. Kanske någon fransman som flyter bort ibland så där. Får ligga och vänta på bättre väder. Men ja, men det tycker länsstyrelsen ska straffas alla för som vandrar här. We got time on our side. Real estate on hold. Honey, you are my fire. I want you to know. Every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. Ute på leden igen. Kom jag lite tidigare båt. Fick plats med en förbokad grupp från STF som var ute och vandrade. Som åkte lite innan. Men klockan är strax efter 5. Nu blir det, om jag blir det sakta, klättring upp på Karlfjället igen. Jag tror att det finns vatten först efter den 4-5 kilometer, så att minst så långt går jag i alla fall, och jag kanske kör på lite om det känns rätt. Vi får se. Jag kanske hittar något fint ställe också. Det är 20 kilometer till Saltolukta, där jag har en middagstidens passa imorgon klockan 18. Det är några kilometer. Två, lite drygt kanske. Här är maklig men ändå kännbar stigning upp på Karlfjället. Men sen blir det här planar ut lite, sen är det lite mer högplatåkänsla som går här över. Om jag minns rätt så är den U-dal, men den är väldigt bred. Det känns som, mer som en platå, som en slätt mellan fjällen. Det är tjusigt ändå, nu så de börjar leta sig ner. Lättgånget. Spänger och vältrampat, så att kör på. Här får bli. Det är en bit ner till vattnet, man följer med, har med sig en 2 liters hopfällbar flaska. Kan man göra en framstöt.
sen behöver man inte gå ner med. En fin utsikt. En bit ifrån leden så att det inte blir väckt. I onödan. Det blir perfekt. Klockan är 7:30. Så att jag är mörkt ljust i alla fall någon timme till så att jag hinner få upp tältet och hämta vatten. Det blir kanon det. Fint. Åh, vad är det? Bra. 31 000 steg. Lite hungrig, lite trött. Det är riktigt bra. Var det väldigt nice att få lägga sig ner faktiskt. Åh, sträcka ut benen. Och ryggen. Vänta på att maten ska bli klar. Titta lite på dramatiska himlen. Jag tror att jag har en liten glaciär i blickfånget också. Vilken näpen. Och så månen som håller på att bygga upp sig. Åh, sämre kan man ha det. If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail. Det var en fin vandring över platån hit. Och det regnstänk, men det var inte mycket. Det är höst i luften, verkligen. Ja, nu är träden nästan, björkarna är nästan helt gula här. Och fjällbjörkarna på fjället är röda, så det härligt och friskt. Det har varit en jättefin tur det här. Tycker jag förstår att det är en klassisk och populär rutt genom Sarek. Verkligen. Man får uppleva väldigt många olika intryck. Får smälta dem nu. Många höjdpunkter. Jag tycker det mesta har fungerat bra. Jag ska ta med en spork nästa gång och ett tillligg underlag antagligen. Inte för att det blev kallt utan för att det hade underlättat när det gick sönder mitt i natten. Så ska se över också lagningsutrustningen. Men annars var det fantastisk tur. Underbart att komma upp till Sarek igen. Så att ja, nu ska jag bara defilera ner sista. Det är bara 100 meter kvar till Salt och Lukte fjällstation. Ska bo där i natt. Sen blir det en båt och buss och tåg hem. Ha det bra så länge. Ses! If I'm wrong when you are right, if I'm only seeing things in black and white, will you tonight, if I'm wrong and you're right, through wind and through rain, through trouble and pain, if ever